Mitt namn är Andreas Johansson. Jag är nyligen 30 år gammal och bor här på södra Öland med min familj. Miljön, naturen, jordbruksmiljö. Det är lugnt och härligt. Jag gillar årstiderna på södra Öland. Det händer mycket. På sommaren, hösten är det mycket med jordbruk och skördefest. Vintern är mysig med på sitt sätt, även om den kan vara lång och kall. Och våren är ju helt fantastisk när allt växer fram och naturen utvecklas. Så det finns väldigt mycket positiva saker med att bo på södra Öland. För mig är det väldigt familjärt, jag är själv uppvuxen här, så att ja, och det finns många stora möjligheter, skulle jag säga. Så som jag och min familj tycker, jag och min sambo, vi tycker det är helt fantastiskt att ha närheten till lokal producerad mat. Vi har gårdsbutiker bara några 100 meter ifrån där vi bor, och några kilometer bort finns det ännu mer. Så att vi tycker det är helt fantastiskt att kunna åka och köpa sina egna grönsaker och av närproducerad, och även kött och så med, och fisk. Så att det finns ju jättefina möjligheter att kunna göra det. Det kan ju inte finnas en bättre arbetsplats än att jobba hemma i sitt hus på södra Öland med de fantastiska vyerna och så som finns, och jordbruksmiljö. Så jag skulle säga att vill man flytta hit och ha sin verksamhet här på Sydöland och kanske jobba hemifrån eller så, jag tror det finns helt otroliga möjligheter för människor att göra.